Mikael Antell, verkställande direktör på Promink. Hej, hej bara, kom med. Kom med ska ni få se. Ja, så att det ska vi ta. Johanna fick klass till det alltså. Jo då, i sitter jag. Så det här. Jag kan visa igenom. Skoda. Bilförsäljare. Restaurangkrögar. Årets landsbygdsföretagare 2011. Så det här tycker jag. Bokningsagent åt Dennis Rönngård. No. Chef har jag vid det hela livet. Och nu är det Promink. Så. Jag är det brorson Jona. Hej, hej. Kom i morgon och hälsa på. Ja, jag var i Sverige så. Ja. Vad mycket till. Ja, hör du. Du får sitta med om du är tyst. Ja, jag kommer från en farmtillbehörsfamilj. Jag är alltså min Raimond som har grundat Promink i tiderna. Och redan bak ett högstadie så sa han åt mig: Jona, gymnasie, produktionsekonomi, Promink, ett liv här. nu har vi talat om mig på 4-5 år, men sagt då. Nu ska jag chefas. Men det verkar riktigt som att Mikael har fått han information innan. Montörer! Lagerarbetare! Min 6 månader som chefjärn på Promink har tagit oss fram till det här ögonblicket. Slutspurten innan årets pälsauktion i Vanda. Vi står inför en vändpunkt. En vändpunkt som kommer ta oss tillbaka till 80-talets glansdagar. Priserna kommer skjuta i höjden och farmarna kommer satsa ur krisen. Och vi trycker buren ner i gappiboden tills de skiter järntron. Det största problemet just nu med Promink är ju att all ägg har varit lagt i samma korg. Och jag vill inte pekna finger, men i nuläget så är vi ju helt beroende av en kund, Granholm. Och Granholm han är bara en dålig skinnaktion från insikten att Pharmacy gana mer. Produktion ska fördubblas. Gond. Det betyder att ackord halveras, men lön blir ju samma för att du lagar dubbelt med i bura. Ja, i det kan nog du. Mikael som chef. Bara för att en stövarvalp är bra betyder inte att hela kullin var till något. Har vi färdig nu? Tommy! Det här mamdina-stavara måste bort ur lagret. Vi behöver allt rym vi bara kan få. Men vad ska hon dra käppjumpa-kursen då? Vems är lagret? Tättlager. Mättlager. Ja. Ja. Det var egentligen i rustförrådet i Dragsvik som jag fick upp ögonen för lagerhållning. Rej första dagen så sa undersergeanten åt mig att rekryt ni där, sådana som du tjänar fosterlandet bäst från förrådet. Han sa det. Och som man efter militären så började jag arbeta på Promink. Och jag tänkte först att ska jag studera eller så det. Men mamma sa ju här att det tar inte henne att läsa huvudet om mig. Och det har jag ju inte heller. Så, hon tänkte att det skulle vara bättre att jag skulle arbeta med händerna istället. Och så är det ju nära hem. Emilia, dubbelt mig burar, dubbelt mig marknadsföring. Film, fota, blogg, memes, TikTok. Jag har ju inte fått några dator än. Här är annonsen. Promink lindrar burfebern. Nej, suget. Har du bursug? Promink lindrar suget. Nej, alltså jag är inte anställd där. Absolut inte. Jag är frilansande grafiker. Men det var som bakat covid så var det skitsvårt att hitta kunder. Och ja, just nu så är Promink min största kund. Och ända. Vad är det din uppgift här? Ja. Ska lära papp till knull. Så, vi morrar på som vidare nu bara. Men dubbelt mer. Ja, då kör vi. Men du var på
var som på lagret och säkert. Nej, jag var... Det finns två delar, så det finns lagret och så finns själva kontorsdelen och där var jag på praktik. Just det. Och det var faktiskt lite roligt att jag var sista dagen så gick jag upp till chefen för hela Postnord och så sa jag åt honom att tusen tack för den här tiden, men till skillnad från det här företaget så lämnar jag min post i tid. Så. Men Postnord, Postnord alltså posten i Sverige? Eller? Nej, alltså Postnord är en skild grej och till saken hör att de har varit väldigt kritiserade för att... ja, och då har jag... Jonas, ska jag visa åt det? Kolla vad det gris! Se då. Det här köper jag sekunda och vagant och grisar ger sig ihop. Siamesgrisar kallar jag dem. Just det. Dubbla grishalve pris. Är det här jag menar, Tommy, med att dubbelproduktion? Ja. Så ser det ut Ja. därefter. Det vaddare har inte ni i Sverige. Nej, sådana det har jag inte sett. Nej, nog satan. Nej, men vi får se nog hur mycket bullar jag hinner med er. Att det finns ju nog mycket att ta tag i. Så. Ja, vad ska du ta tag i? Va? Du har pappen lagt det och kokt kaffe och släckt frimärkser som du var i mopedålder. Och kokar ju glömt det kaffe. Nej, alltså, Mikael, jag är här för att ta över. Ja, vad ska du ta över? Promink. Jag ska ta över som chef. Judas! Här var du er! Men Mikael, meningen har ju alltid varit att jag ska ta över Promink så fort jag är färdig med skolan. Pappa har ju förberett mig på det här hela livet. Pappen lämnar det här firman uttryckligen i min händer. Så han får till Spanien och dricksar, väsar och spelar golf med Pernilla Wahlgrenas brodern. Nu har jag just Kajo sagt åt anställda att produktion ska fördubblas inför auktion. Kan vi då börja med chefsbyte? Det vänder upp och ner på hela firman, förstår du väl? Mikael, jag hör det. Och jag har helt tydligt skett ett missförstånd, men vi löser det. Get upp grisen så går jag och ringer till Marbella så ser vi vad pappa har planerat. Nej, jag ringer. Jag som har bättre inblick i den dagliga verksamheten. Ännu bättre. Perfekt. Yes. Jag vill ändå vara tydlig med att jag är inte här för att trampna in på tårnan. Jag ser mig själv som en språngbräda som tårnan kan ta sats från. Ja, jag menar bara att jag är väldigt flexibel om du skulle vara mer bekväm med att vi skulle vara co-executives i en slags övergångsperiod. 2 huvuden är ju många gånger bättre än 1, visst det. Nej, det ska vara en chef. Kompromisser... Jag ringer åt Raimond så ser vi vad säger. Jag tror att det var Konfucius som sa... Kom in. Mikael, he Gun. Vadå? Är allt okej? Vad är det nu, Tommy? Kom nu bara. Men vad har hänt, Tommy? Gun, du blöder ju! Oh my god. Okej, men dra inte så det mycket. Vad har du gjort? Men Är det okej? fuck, men god. Första hjälpen-kittet. Nu måste vi ta det här lugnt och sansat. Nej, vi måste inte någonting. Handen ska lös. Handen måste... Okej, du måste... Lugn bara. Du ska vara lugn. Okej. Men det var dyrare om det händer. Tommy, skåla bort du, Tommy. Gun, andas. Kan du andas? Lätt den vara. Hon måste... Fan, vi måste få bort... Försiktigt. Ja, hon är lös. Ja, och så tar ni och lägger det på truck. Försäkring! Fan! Vi måste... Lägg ner och start trucken. Varför ska ni på trucken? Lyssna bara. Boka inte bura. Okej, kör Tom! Det går bra, Tommy. Boka inte bura. Skå det med bura. Vad fan du än gör. Gun svimmar! Vad har du för blodgrupp? Vad fan Vad har du för blodgrupp? Ja, jag tyckte att jag hanterade bra. Att i en vargflock så gav ju det här starkast alfavargen längst bak i ledig, för att ha en blick över hela flocken. Och jag menar, det är klart det kan hända, det är klart det kan skada sig, det är rovdjuret. Och det här, och nu hände, nu skadade det sig.
för att vi hade ett får i vargflocken som bräkt och tvilla iväg. Och det här... Jona, förstås så. Det vi just såg, det var en organisation helt utan ledning och i fritt fall. Och framförallt en arbetsplats i stort behov av utvecklingssamtal. Nej, men Tom, huvudsaken är att kan arbeta. Säg åt Gun att Promink bjuder på det här. Att inte behöver få arbeta in timmarna ikväll. Men imorgon klockan 8 då. Hon nickar. Ja, men det är bra. Så skådar vi. Mikael. Ja. Jag talade med mamma om det här käppjumpa och hon var ju nog ganska ledsen för det så hon sa att tänk om hon skulle börja fara till näste och börja berätta om all sår som hon har plåstrat om vid Hördu, säg åt Karina, hon får ha käppjumpa sett bara och hålla käfta sen för en gångs skull. Han sa att du får ha det käppjumpa det bara du håller käfta din för en gång. Säg nu inte! Lämna lite öppet. Vi ska se vad papp säger, men jag är inte orolig. I värsta fall så är vi båda chef nu en stund och så får jag ta över då senare. Men Mikael fick behålla det stora kontoret och det kom vi överens om, så det var en kompromiss. Det här var nog bra här.